Cereno Scientific utvecklar ett nytt läkemedel för att förebygga blodpropp. Trombossjukdomar är väldigt vanligt. 17 miljoner människor dog 2014 i blodproppssjukdomar. 1,4 miljoner är drabbade i Sverige. Idag används antitrombotiska läkemedel och de försätter kroppen i ett lättblödande tillstånd. De agerar genom att förhindra att blodet lever sig, koagulation, och de slår på blodplättarna, trombocyterna. Det här innebär att man utsätter patienten för relativt allvarlig blödningsrisk. Och det blir också en låg effekt av läkemedlen eftersom de doseras lågt. Det blir många återfall. Cerenos upptäckt bygger på att utnyttja kroppens egen intelligenta propplösningsmekanism. Det fina med den är att den verkar lokalt, bara där proppen uppstår. Så effekten förstärks där proppen uppstår och slutar när den är upplöst. Skillnaden mellan det här sättet och de läkemedel som finns idag är att blodförtunnare försätter kroppen i ett lättblödande tillstånd hela tiden. Vi tror att vi kan erbjuda en effektivare terapi och med mindre risk för blödningseffekter och komplikationer. Vi tycker att vi har kommit långt. Vi har dokumenterat effekt i riskfaktorer i experimentella studier och i kliniska studier i människa. Vi har visat på förebyggande effekt mot blodpropp i djurstudier. Och dessutom så har två stora retrospektiva studier i människa i stora populationer visat att vår substans har förebyggande effekt mot hjärtinfarkt. Forskningen kring kroppens egen förmåga till intelligent propplösning har pågått av Cerenos grundare i 25 år. Däremot så har den substansen som vi har lyckats identifiera funnits på marknaden i 45 år och använts kliniskt på patienter så länge. Därför är det låga risker i utvecklingsarbetet och kort tid till marknad. Vi är i full färd med vårt reformuleringsprojekt som vi gör tillsammans med vår utvecklingspartner Galenica som är specialister på området. Samtidigt så gör vi utvärderingar i trombosmodeller, vilken modell vi ska välja sedan i vår fas 2-studie. Reformuleringsarbetet kommer att pågå till mitten av sommaren 2017 och därefter startar vi vår fas 2-studie som är beräknad att vara klar slut 2018. Vi har definierat 30 miljoner kronor som det kapital vi behöver för viktiga milestones de närmaste 2,5 åren. Under våren har vi genomfört en riktad emission på 8,5 miljoner. En strategisk partner har infuserat 2,7 miljoner, det är Galenica. Och den tredje aktiviteten här är en spridningsemission på 22 miljoner kronor där 60% är säkerställda. Efter fas 2 så planerar vi att sluta avtal med stora läkemedelsbolag för vidareutveckling av vår läkemedelskandidat för dokumentation, förebyggande hjärtinfarkt och stroke. Eftersom vi har en känd substans som har varit i klinik i 45 år så är riskerna för oväntade biverkningar lägre och tiden till marknad kortare. Marknaden för antitrombotiska läkemedel motsvarar 200 miljarder svenska kronor per år. Vårt läkemedel har ett brett indikationsfönster, kan användas som långtidsbehandling för förebyggande av blodpropp. Därför är marknadsvärdet väldigt stort för oss. Det finns ett stort behov av bättre förebyggande läkemedel mot blodproppar som ligger bakom världens största dödstal, bland annat genom hjärtinfarkt och stroke. Detta skapar stort lidande hos patienter och enorma kostnader för samhället. Vi ser en mycket spännande möjlighet med Cereno att kunna erbjuda ett bättre alternativ som kan ge bättre effekt och minska riskerna vid behandlingarna. Detta skulle ge stora vinster för både patienter och samhället stort.